Hej. Hej, hej. Hej. Jag heter Rebecka. Jag vill gärna skaka hand. Absolut. Sjukt trevligt att träffas. Detsamma. Hej, hej. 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 Vad ska du sjunga för oss idag då? Jag tänker göra en mashup av Tori Kelly, Hollow och Bang Bang. Okay. Mashup, nice. Trevligt. Okej. I don't wanna be the last one standing. I don't wanna be the lonely one. Picking petals when the party's over. No, that's not any fun. 'Cause I'm fragile. And you know this. So hold me. Wrap me in love, fill up my cup, empty, and only your love can fill up my cup, 'cause I'm hollow, yeah, I'm hollow, oh, oh. Yeah, I'm hollow. Tack, tack. Fint. Verkligen. Häftig röst. Vilken kontroll du har på rösten. Ja, verkligen. Jättefin röst. För mig känns det här lite mer som dansband. Jag letar ju efter en popstjärna. Ja, ska vi rösta då? Fredrik, vad säger du? Jag säger ja, för jag tycker du är skithäftig. Jag säger nej. Jag tycker att det är för tidigt för dig. Quincy? Jag skulle vilja jobba med dig själv, så jag säger absolut ja. Golden ticket! Grattis! Absolut. Ja, visst. Grattis. Tack så mycket. Ja. Jättebra jobbat. Jättefin audition. Tack, tack ska du ha. Och tack lycka till. Fara, lycka till. Jättebra, toppen. Vi ses i Stockholm. Kör hårt nu. Tack.